Vet du, idag så ska jag göra en trärobot. Mm. Jag är så trött på att söka efter en nyckel, så den här träroboten, den ska få hålla rätt på nyckeln åt mig. Hur jag har tänkt, det ska du få höra. Hitta en bra träbit här. Ska ha en rejäl en sak. Och sen en sån här skruv behöver jag. Och en nyckelring, sån. Och så en annan liten rackare här, en sån där. Hur jag har tänkt, nu ska du få höra. Jag måste dekorera roboten. Så här har jag börjat spika lite små hål. Och sen tar jag en skruv för att göra dem lite större. Men det ska inte sitta någon skruv där inte. Nej, nej. Det här ska bli som en mun. Och här uppe ska den här kroken sitta. Och här nere ska den här kroken eller skruven vara så med nyckelringen. För då tänker jag att då kan jag hänga upp den här på en spik eller någonting. Och sen hänger nycklarna där. Då blir det som en dekoration samtidigt. Men ja, jag har gjort hål. Ja, jag har gjort det. Hur jag gör dem? Jo, men, vet du, jag tar en spik och sen så bankar jag så här. Lite grann så jag kommer ner i träet. För då är det mycket lättare sen att ta och skruva in. Men innan så ska jag måla. Vilken färg. Det ska du få se. Ja, medan den här roboten nu som jag målar på framsidan ska få torka, så tänkte jag, man skulle kunna göra några små armar. Så här. Ta bara och knyter en knut av, med två såna här, ja, jag har nog ull, nej, jag har bomullsgarn här som jag använder. Och sen gjort en knut så där och sätter på en pärla. Och man måste ha en pärla, nej, du kan ha rakt vad som helst, hör du. Och när jag satt på pärlan där så gör jag en knut till. Så. Och sen så mäter jag på ett ungefär så att jag ser att där blir bra. För jag vill inte att de ska hänga ner så här mycket utan lite grann bara. Och man kan ju göra precis så långa armar som helst egentligen. Men jag tänkte så att det inte blir att det fastnar i någonting om man har nyckeln med sig i väskan eller fickan. Men nu, det här blev inget bra. Måste jag knyta om här. Så. Där. Och sen klipper jag av. Vad vi ska göra nu. Nu ska vi känna om det här är torrt. Så blev det. Här ska jag måla i svart i de där. Vad vi ska göra nu? Ja, men vi måste vi ge han några ögon. Jag har, man kan ju ta häftstift om man vill och trycka in. Men jag har hittat de här små spikarna som jag tyckte var ganska fina. De där. Ska se, och en är krokig så jag vet inte om det går något bra. Vi provar. Får vi se. Här har jag. Att jag lyckas slå in dem fast det var krokigt där. Man får ett öga till, va? Ja, jag tyckte. Så. Börja ta sig, eller hur? Just. Nu ska vi ha den här huvudskruven. Var har jag lagt den? Att jag har så mycket grejer här så det bara far runt omkring. Ja, men då får jag börja med bottenskruven här då istället. Den tänker jag sätta på mitten. Det är den som ska hålla i nyckeln. Så. Och ska vi sätta in nyckelringen här. Det är lite sådär. Där. Då kan man hänga nyckeln där sen. Ja. Nu var det den där lilla rackaren som jag visade som har sprungit sin kos.
Nej, han ville nog inte vara med. Men du, jag vet vad vi gör då. Vi sätter fast armarna. Då har jag faktiskt en sån här häftmaskin som jag tänker. Nu kör vi fast armarna här. Ska vi sätta. Så. Nej, så blir det ju. Då tar vi nästa sida. Och du, det slant jag, det såg du. Du ser det. Man får vara försiktig. Så. Nu gör vi om det och gör rätt. Nu blev det bra. Kan man ta hammaren och banka till också. På båda sidor. Då sitter de. Ja, och nu ska vi måla svart här. Vet du, det stör mig att den där for iväg. Åh. Så är det. Men penseln hittar jag i alla fall. Ska vi se här. Där har vi ett. Så. Här har vi den. Och den här skruven skulle jag ju kunna sätta här. Men vet du, jag tyckte den blir för stor. Jag ska se om jag hittar den där lilla. Jag söker. Lycka till nu med din trärobot. Nej, det behöver inte bli en nyckelring. Du kan göra en robot ändå.